Vi ska nu se 5 klipp där konstiga varelser har fångats på bild. Nummer 5. I den här videon så ser vi hur en kamera filmar ett stort avloppssystem. Detta gör man ofta när man försöker hitta problem som förstoppningar eller liknande. Men det som fångades på filmen kunde ingen räkna med. Någonting hoppar framför kameran. Något som inte ser ut som att komma från denna jord. En liknande händelse inträffade under en annan inspelning. Men denna gången vet varelsen om vår närvaro. Nummer 4. Natten den 14 juli 2011, runt 12:30 på natten, hörde jag konstiga läten ifrån taket. Jag hade hört liknande ljud natten innan. Jag tog min kamera för att spela in den här videon. Okay. I've been hearing some noises on my roof tonight. Hear that? Hear that? Yesterday I heard the same thing, but I didn't want to come out. The camera wasn't charged. I can hear something up there. Hear that? Hear that? These are the shingles. Hello? Oh my god! Jag blev chockad och ramlade ner från taket. Jag sprang snabbt efter mitt gevär och begav mig tillbaka, men varelsen var borta. Denna gången attackerade inte varelsen mig. Den såg ut att vara skallig med ett stort runt huvud. Ansiktsproportionerna är svåra att se. Om jag ser varelsen igen ska jag försöka närma mig den. Nummer 3. En övervakningskamera fångade dessa två varelser gående längs parkvägen. Deras morbida kroppsformer och vitt smått transparenta gestalter ger mig kårar. Vad kan detta vara för något? Nummer 2. 2007 i Storbritannien, Wessex Way, northbound.
fångade en trafikkamera en skum varelse som sprang över vägen. Varelsen har nu blivit en legend i den lokala byn. Vissa påstår att det kan vara en chupacabra, men ingen riktigt vet. Nummer 1. Tror du att dvärgar finns? Eller vad kan detta vara som gömmer sig bakom de lekande barnen? Titta noga. Har du någon aning om vad detta kan vara?